den lucka nummer 15 i den här julkalendern. Okej, vi och det här festivalet vi tar ut, det är till ett. Ja, men vi kör på Super Nintendo, för det här var Super Nintendo. Vi sa typ remix, så att det är ju liksom det man gör nu för tiden, nu när man spelar. Och då, ni, så kommer vi att köra. Sen så, ding! Ja, där hoppar vi. Kolla här nu då. Det här liksom är ett spel. Ni ser, det här är Super Mario. Och så är det här. Så. Liksom. Kom igen, denna. Okej, då ska vi se här. Då ska vi se här. Och varför att jag har glasen hela tiden. Och ni kanske undrar mig så här. Varför jag är på den här tomtepinten hit som ni sa. Då har jag ju skit. Och varför inte jag har skit i verkligen. Det är för svårt att tro. Jag kan inför den här. Jag blir så varm av skit ibland. Liksom. Det är där. För vad jag gör. Det här är ett spel. Det här är när man dör. Men nu är okej, då ska vi se här. Okej, detta är liksom luckan. Jag har nu. Har inte så himla. Jag såg så mycket jula på jula. Det är så oerhört. Och jag har nu. Jag är så bra. Jag har alla styr. Som har allt. Varför ska det här vara så? Så står jag här och väntar tills såsen går ner här. Så hoppar vi på pengen. Sen så hoppar vi på den gången. Sen så hoppar vi hitåt. Sen här då så hoppar vi på den. Så där. Sen så står vi här. Sen här står vi så. Sen så hoppar vi där. Så hoppar vi där. Okej. Alltså gamla spel verkar vara så väldigt stora. Vad som helst. Men jag har sett att man kan ta en värld där man kan komma till olika världar. Men nej, jag tänkte inte stora. För julen är inte det. Man ska inte göra det. Jag tror att jag ska köra allting. Så exakt ska jag. Inga kikningar eller någonting sånt där. Vi ska göra det som man ska. Okej. Okay. Nu ska vi tänka här. Kolla här då. Kolla. Här är ju. Hur många har jag? Det
Då. Men jag kommer alltid försöka att det alltid kommer vara ett Super Nintendo-spel. Det är säkert i alla fall. Då, då är du tomten. Jag har inte spelat med den månsen. Eller vad han nu? Tusen inte. Han säger ju inte tusen i särskilt. Men jag säger Och välkomna ska ni vara till lycka nu. Oj, nu börjar det bli riktigt farligt här. Att det ska behöva vara så här. Nej, man ska inte behöva börja. Det gör man inte här, man får ta sig till här. Det är faktiskt okej. Vad är det för sån? Jag får tro. Jag fattar inte det. Alltså det känns alltid som att du ska korta. Jag kan göra det. Det är så hur kan det gå till? De är aldrig på mitt. Kläderna.
ofta. Så ofta. Så man. Vi får se om vi tar en lista. Som ni vet här på en plan. Finns andra sätt att göra mig. Vi ska inte ta. Okej, här har Okej, men det var nog slut på den här. Jag kanske slut på den dagen. Kalender i alla fall. Men om ni vill se mer. Så om ni gillar det här. Tumma upp. Och ni vet jag. Kommentera. Och så har det så bra. Så kommer jag att se i nästa video. Ha så bra. Nej, oj! Och varför inte prenumerera? Mera. För det gör ju bara mig så otroligt glad. Spela en gång otroligt glad. Och ha det så himla bra. Och hejdå.